Jurister jag pratar med menar att man inte riktigt följer det här testamentet. Ursäkta? Jurister jag har talat med säger att man inte riktigt följer. Jag har pratat med dem flera gånger tycker jag. Ja, okej. Men för då skulle det handla om att faktiskt staten går in med 9 miljoner. Det säger ju Fastighetsverket. Men nu har vi talat färdigt med det. Okej, tack ska du ha. Bra. Då lär vi oss med det. Tack så mycket för idag. Kan du inte hålla dig någon gång? Förlåt? Kan du inte hålla dig till sanningen någon gång? Jo, det hoppas jag kan.